Nu ska ni få träffa en kille som kommer från en av Sveriges mest framgångsrika fotbollsstäder. Det stod dock klart ganska tidigt att det inte var bollsporter han skulle syssla med. Mina damer och herrar, en jätteapplåd för Per Gessle! När jag var tonåring så gick jag faktiskt med i Leeds Uniteds fanklubb. Det berättade jag för Thomas Gullin en gång, det tyckte inte han var så kul. Jag tycker att det är jättehäftigt att titta på en bra match. Alltså det är en snygg passning eller ett snyggt skott eller en taktisk triumf eller vad det kan vara. För det är klart att det är häftigt. Det är en oerhört häftig sport. Tack så hjärtligt!